Och därför kan ens undermedvetna spela ett språk på en, speciellt när ens sinnen är särskilt skärpta. Man kan höra saker eller se saker som ens inte är där. Ofta sker detta under pressade situationer eller när man är på väg att somna. Många personer har mardrömmar och detta tyder ofta på traumatiska och eller förlängda upplevelser. Att vara instängd och uppleva klaustrofobiska känslor under sina drömmar betyder också ofta att det är aspekt på sitt liv som gör att man känner sig instängd. Det kan också tolkas som någonting bokstavligt och personer kanske upplevt någonting tidigare i sitt liv. Jag vet inte.